Hej, vi är på Landvetter till flygplats i Göteborg och här är vi vid avlastningscentralen på ankommande bagage. Innan vi hade vår collection så blev det mycket mer fysiskt och mycket tyngre. Och det gjorde ju ofta, framförallt kanske i slutet av passen, att man var trött i huvudet och lyfte inte rätt, och det sliter ju självklart på kroppen. Och lyfter man fel så är det fel, det är tunga väskor vi jobbar med. Jag jobbar med Oculexen där, så går väl ungefär samma tempo som man jobbar med manuellt. Och det blir ju inte samma påfrestning för kroppen, så att det känns bra. Att jobba med Oculexen innebär att det blir viktlöst, för att man jobbar med en gasfunktion i, precis som när du kör bil eller motorcykel. Att du jobbar själv med en egen teknik och det funkar bra med. Men Oculexen hjälper självklart, oavsett fysisk status så är det väl lätt att använda den, och alla kan göra det. Oculexen hjälper.